Hejsan hejsan, nu står jag här i våra typ duschrum slash typ tvättstuga. Men ja, skitsamma, spelar ingen roll egentligen. Men ifall ni är typ aktiva på bloggen så var det ett tag sedan då jag fick ett löshårsset som var brunett. Och det var från Ribella.se. För som ni vet så kör jag på vågigt hår ofta nu. Och löshåret är också vågigt. Då beställde jag ju typ... Jag beställde chocolate brown eller någonting. Ja, så jag tänkte sätta i det nu. Men jag är inte säker på att det är rätt färg. Så ifall jag är inte rätt färg så ska jag göra en sak. Detta var säkert jätteoklart. Men ja, så jag ska sätta i löshåret. Se hur det blir. Och sen så ska jag göra en annan sak. Men ni vet den här youtubern, vad heter hon nu då? Hon heter Nicole Guerriero. Jag vet, hon. Hon gjorde en video för inte så länge sedan. Hur man satte i löshår, i kortare hår. Och på det sättet kommer jag göra idag. Jag känner att jag pratade lite oklart, men... Ja, jag ska helt enkelt sätta i löshåret först, sen så ser vi hur det blir. Och sen så gör vi en annan sak. Yes. Okej, då börjar vi ta ut min vackra bulle. Okej, och nu då så kommer jag börja med att dela här vid öronen. Så här då. Nu är mitt hår väldigt oborstat. Ja, sen så, alltså delningen är egentligen inte så jättenoga. Sen så bara sätter jag upp det. Tjup. Voila. Ja, har vi det här. Ja, vi kommer börja med att ta en sån här med tre clips. Och då sätter man den så nära... Vad heter det? Man sätter den så nära typ hårbotten och ska säga hårfästet som möjligt. Så. Och då tar vi typ här uppe, jag vet inte. Vi kör lite bara. Och då kommer vi ta en till sån här treklipsare. Och den kommer vi sätta så nära ansiktet som möjligt. Tar vi den här. Och det jag lärde mig av henne också. Nu kommer jag sno lite av hennes tips. Men alltså grejen är att hon pratar ju engelska. Och då är det kanske lite svårt för de som är yngre att förstå. Så då tänkte jag att då säger jag lite här. Men det jag har fått ett tips av henne. Det är att man tar den här. Så snurrar man den lite. Och sen så krymper man fast den. Och det gör så att den håller sig mycket bättre. Och sen så kommer jag ta den som har fyra clips. Och eftersom man har kort hår och sen så har man långt löshår så blir det liksom så här väldigt... Man ser lätt att man har kort hår, om jag ska säga. Ja, och sen så går man resten runt då. Ja, men alltså när man gör på rätta sättet så syns inte det korta håret lika tydligt längre. Och sen så ska man typ ta de här två klipsdelarna och typ ett klipsdelarna, bara sätta lite här och var typ, alltså ja, nu gör jag kanske inte helt som hon, men ja, jag kommer sätta en här uppe. Nu så har vi tre stycken sån här med en klips kvar. Och ska den sista in någonstans då? Nej. Och nu så kommer jag ta en borste och borsta ut här. Man ser nu att löshåret är väldigt mycket mörkare. Det är nästan som en liten rödbrun färg. Och jag har en typ ljusbrun, så därför tänkte jag så här att jag kommer ta ut löshåret igen och sen så kommer jag att använda en färgbomb. Jag har ju redan en färgbomb och det är denna Revlon Professional Färgbomb 411 och då kommer jag använda den på löshåret och se hur det blir. Tänkte jag lite så här testa, testa färg löshår. Eller jag använde samma toning som jag tonar mitt hår med på löshåret. Men det liksom reagerar inte. Så jag tänker att jag testar en färgbomb istället.
Så nu måste jag ta ut allting igen. För nu har jag tagit ut löshåret. Och jag har tagit fram handskar. För jag vill inte ha färgbomb på mig. Det är inte så härligt ska jag säga. Okej. Det jag gör. Det är att jag tar en liten sån här slinga. Och sen så kommer jag skölja ner den med vatten. Lite så här. Så. Lägger den här. Tar vi lite färgbomb här. Och jag tror alltså att denna färgbomben är lite mer som en typ kallbrun. Då tar jag här. Och bara, alltså går igenom. Alltså det är säkert inte kanske det rätta sättet att göra detta på. Men jag kör bara lite så. Ja, ja, vad det var liksom. Färgbomben i alla sektioner, vad man ska kalla det. Så nu tänker jag att detta får vara på lut lite. Vad 17 har jag gjort? Har jag förstört väggen? Oj då. Badass. Så detta ska då stå på lut lite. Även om de ska få götta in sig i färgbomben lite. Och sen så ska jag skölja ut dem. Och sen så tänker jag mig att jag... Alltså det tar faktiskt lång tid för de här att torka. Men jag får helt enkelt ta och blåsa dem. Sen får vi se vilken färg det blir egentligen. Så jag kommer tillbaka när detta ska sköljas ut. Och sen så... Ja, nu ska jag sluta bara bra. Vi hörs om en liten stund. Så, nu står jag här lite med Snapchat. Med what to do, what to do. Nu har jag haft i... Oj, nu fick man ju snabbt. Ja, nu har jag stått tillräckligt länge med Snapchat. Så jag ska helt enkelt skölja ut det här. Och det är nog smart för jag sätter på mig handskar igen. Känns det som att jag är typ en sån här sjuksköterska. Så typ ska sätta en spruta om mig. Inte för att de säkert har handskar, men... Do get the point here. Färgbomben. Och nu så måste detta torka på något sätt. Så att jag tänker så att jag går och hårfönar det. Och sen så måste jag ju lägga i, eller ja, jag går och hårfönar det. Och sen så kommer jag tillbaka och se om det blir rätt färg. I så fall så kommer jag inte använda färgbomben i mitt hår. Så då, nu har jag torkat håret och det kanske inte är riktigt helt torkat, men det ser ut så här i alla fall. Och som ni märker, alltså håret reagerar helt enkelt inte på färgen. Jag antar att det kanske inte är riktigt hår då. Det kanske är typ syntet. Men ja, så att jag kommer inte göra någonting med mitt hår. För det är typ som en kallbrun den bomben. Och jag vill gärna ha chokladbrun då. Och
Jag får ta och köpa en toning någon dag och tona håret igen, för det börjar ju gå ut. Men alltså, man får väl vara rätt noga i så fall för man beställer det så att det blir rätt färg. För jag kanske inte var så himla noga, om jag ska vara ärlig. Jag vet inte hur jag ska säga detta, men det var väl... Alltså jag antar att det är syntethår som typ inte går att färga, eftersom att det är liksom typ plast eller vad man ska säga. Men det är i alla fall ett test och jag får väl tänka att kanske någon gång färga åt mörkare. Och sånt. Alla test funkar ju inte man gör. Och detta var då ett av de som inte funkade. Men ja, jag hoppas ändå att ni är nöjda med den här videon. Och ni har fått se hur jag sitter i. Kind of. Och sen så när jag färgar det också. Så jag hoppas att ni är nöjda med den här videon, så hörs vi. Hejdå!